Den enda som jag känner att jag faktiskt kan prata med här. Hur känns det för er att få vara med i en Netflix-serie liksom? Alltså det känns så bra! Det är ju väldigt roligt. Ja, det är ju verkligen, vi är så tacksamma över att vi får den här möjligheten alltså. Verkligen. Det är större än vad vi någonsin kan förvänta oss. Föreställa oss, det var det ordet. Ja, har ni landat i det liksom? Att shit, den här serien liksom ut över hela världen? Nej, men jag tror inte riktigt vi har... Men jag vet inte riktigt om vi kommer landa här. Eller förstår du vad jag menar? Så det är så svårt att så här greppa att det är så himla många människor som har möjlighet att se det här. Den kommer gå i 190 länder. Och det är så här över hela världen. Men det är ju sanslöst liksom. Det ska ju inte... Det är helt sjukt. Ja, men det ska inte gå, typ, känns det som. Men det gör det tydligen. Det är typ större än de största biopremiärerna på ett sätt. Liksom. Ja, 190 länder. Har ni sett er själva dubba den? Då? Ja, på franska. Sen så har ju vi faktiskt dubbat oss själva också. På engelska. Så det kan ju folk också se fram emot. Men jag har sett franska trailern och det är lite obehagligt, för han låter typ exakt som jag. Jag repostade den på Instagram och folk bara säger, vad kan du franska? Jag bara, nej, det kan jag inte. Ja, sjukt. Men alltså, okej, så ni har dubbat er själv. Då har ni, hur funkar den processen? Fick ni liksom se serien samtidigt som ni dubbade? Eller var det liksom läsa linesen? Ja, alltså det var ju, man kollade ju liksom, vi fick ju se alla våra egna scener liksom, eftersom att man ska dubba sig själv på engelska. Så man kollade liksom på varje scen och sen så fick man höra sin replik på svenska. Sen så säger man då samma sak fast på den engelska då. Så gjorde vi så från början till slut. Så vi fick se alla våra scener innan vi ens fick se hela serien överhuvudtaget. Shit. Om man hoppar till en helt annan grej. Vilken scen var svårast att spela in? För mig var det nog... det finns en scen där Willem får en panikattack. Panikångestattack. Den upplevde jag som jobbig liksom. Men så att jag upplevt panikattacker själv och att sen försöka fabricera en sån, det var jobbigt liksom. Och svårt. Men jag tyckte ändå att det blev fint liksom. Jag hittade mina sätt för att få det att funka, tror jag. Du då, Mark? Det fanns ju olika svårigheter på många olika scener. Alltså, till exempel min robåtscen tyckte jag var väldigt svår, eftersom att det är väldigt, väldigt svårt att ro själv i en liten smal båt. Så det var ju både läskigt och väldigt svårt liksom. Man var tvungen att verkligen hålla balansen. Plus att jag skulle hålla balansen och samtidigt säga mina repliker och liksom skådespela mot Edvin. Så det var ju verkligen en task liksom. Men så fanns det andra scener som var kanske lite mer emotional, som krävdes en helt annan liksom styrka, eller vad man ska säga, som också var lite svåra liksom. Men det går ju. Hur var det, Omar, när du kom in i det här projektet? Jag kom in för att från första början så lärde jag känna min kompis Felicia Truedsson, som har en roll i Young Royals också. Vi lärde känna varandra av en slump, och hon är ju skådespelerska och det är inte jag. Och vi blev bra vänner, och sen så började vi skådespela mot varandra för kul. Jag sa till henne att gud, jag vill också skådespela någon gång, det har alltid varit en dröm liksom. Sen så gjorde vi det för kul, och sen så kom Young Royals upp liksom, och då castade hon, och så
castade jag också för att jag tänkte alltså shit vad det låter coolt med liksom en prins, en internatskola och en kille som liksom träffade den här prinsen. Så jag bara gud, det här låter ju fett. Så då castade jag och så gick det ett par castings. Min andra casting var mot Edvin och sen så castade jag några gånger till. Och sen till slut så fick jag rollen liksom. Och Felicia fick också rollen, så det var ju skitkul att vi båda fick dem. Ja, men verkligen. Har ni varit på någon riktig internatskola med dem? Faktiskt aldrig. Jag har aldrig besökt någon. Jag har en släkting som gick på Lundsberg för jättemånga år sedan. Och det är ju inte samma sak som... Det är inte samma Lundsberg som det är idag liksom. Men det är väl typ det närmaste jag kommer. Det är den närmsta kopplingen jag har, tror jag. Men jag har aldrig varit på någon internat faktiskt. Ja, den här serien är ju väldigt speciell. Så jag följer den här unga prinsen liksom, med sina problem och hans begränsning att få vara sig själv. Liksom. Hur har er syn på kungahuset och att vara kunglig på något sätt förändrats genom arbetet med serien? Jag kan bara svara för mig själv, men alltså för mig så tror jag inte, nej, för att det här är ju också en fiktiv berättelse liksom. Vi skildrar ju ett alternativt kungahus liksom, som inte existerar. Och det är också så här, just med kungafamiljen så är det väldigt mycket som sker liksom bakom stängda dörrar, som ingen förutom de själva liksom vet vad det är och så här. Så det skulle jag inte säga. Jag var ganska medveten om att det finns en bild som liksom ges ut utåt som visas av kungafamiljen liksom, och så finns det en bild av det bakom stängda dörrar. Men så det har inte förändrats så mycket för mig. Nej, jag skulle nog hålla med där. Har ni något roligt minne från inspelningen? Det kan ni lämna med er av. Ja, några stycken alltså. Ja, men kör på. Jag tänkte spontant. Börja du, Edvin. Nej, men jag har ju flera. Alltså, jag är ju ganska klumpig av mig. Och jag har nog... det var ett tillfälle jag fick en roddbåt i huvudet. Där alla fick lite panik. Dels för att jag höll på att ramla i vattnet och för att vi hade väldigt bråttom. Sen så fick vi... Det var en dag vi fick avbryta för att jag slängde in huvudet i kameran och fick en lätt hjärnskakning. Och det är så här roliga grejer som vet, alltså så här, just då var det inte så jävla kul, men sen blicka tillbaka är ganska roligt. Sen så var det en incident med spindeln. Just det. Jag vet inte om det var den du tänkte på. Ja, det var exakt det jag tänkte på. Jag och Edvin skulle spela in en scen ute vid sjön. Och det var en jättefin dag, så soligt, men det blåste ganska mycket. Och Edvin skulle ha en närsynk där kameran liksom filmar honom i ansiktet ganska nära medan jag står bakom kameran och pratar med honom, liksom, våra repliker så här. Och då så, precis innan så hade jag fått reda på att Edvin har jättefobi för spindlar. Och precis då så flyger det en skitstor svart spindel på hans lugg. Mitt i tagning, och det var så här skitroligt. Och den syns säkert i tagningen också om den är sparad någonstans. Så jag var tvungen att så här, ta honom på luggen så här, och vifta bort spindeln. Och det var skitroligt alltså. Jag var också såhär, jag bara vad gör du? Vad håller du på med mitt hår för? Du bara, nej men det var en stor fett spindel liksom. Och jag fick ju panik. Alltså, fy fan. Ja. Hur jag än gör så blir det bara fel. Jag vet inte hur jag ska bete mig. Jag vet inte hur jag ska känna liksom.